Det var Häcken som hade det mesta i anfallsväg och Ranegi hade den nickmöjligheten tidigt i första halvlek. Makondele och Arkivu i samspel. Och så Josef Karlsson som var het och inblandad i mycket av det offensiva spelet här, exempelvis med passningen fram till Mattias Ranegi. Marcus Olsson vann duellen mot Östberg och så exploderade Kuitimbala. Och blixtrande snabb så löpte han förbi Frölund och kom också före Kjellqvist. Vi hade 1-0 till HBK efter 34 minuter. Bjurström bryter och Makondeles inlägg når ju till slut Josef Karlsson. Och det som snackas om här på pressläktaren på Rambergsvallen, det är huruvida Ranegi var offside eller ej. Jag tänkte inte... Från den första halvleken, Marcus Olsson vinner nickduellen. Kuitimbala gör sitt första allsvenska mål någonsin på ett väldigt vackert sätt. Sen försöker Halmstad spela sig ur den här situationen. Och frågan är om det är offside eller inte på Mattias Ranegi. Men det är till slut Josef Karlsson som gör målet, kvitteringen. Josef Karlsson som sagt var inblandad i väldigt mycket av det offensiva spelet. Liksom Ranegi. När han assisterar Dio Williams så är det början till slutet för Halmstad. Det var i matchminut 71. Chibuikis förarbete är briljant. Sen är det Dio Williams med den avgörande passningen. Ranegi gör sitt 12:e allsvenska mål.